I det blivande kungariket Sverige fanns ett landskap utan egentligt namn. Ett landskap av äventyr och utmaningar. Av strävan och faror. I legendernas och sägnernas tid. Ett landskap som skulle bli Österbotten. Det här är en berättelse om den bannlyste Andreas Dacus, präst i Åbo stift på 1370-talet. Prästen Andreas har verkat i många år. Han kan sitt latin, han är duktig på att predika Guds ord och han lever gott på sitt 10:e. Och en god hushållerska har han i Torborg. Andreas brukar besöka krogarna i Åbo, där han låter sig väl smaka av god mat, vin och öl. Men flera av hans krogbesök har slutat med att han har blivit utkastad. Vilken skandal för en kyrkans man! Och sen, detta med Torborg. Andreas försvarar sig med att många andra präster ju också lever med sina hushållerskor. Och till på köpet har han nu också börjat träffa en av storböndernas hustrur i en rum. Och skvallret har börjat spridas om honom. Biskop Johannes i Åbo har fått nog och skickar honom ett brev med en skarp förmaning att omedelbart upphöra med sitt lösaktiga beteende. Skammen är total. Det enda Andreas kan göra nu är att fly. En tidig höstmorgon beger han sig till hamnen. Det enda han har med sig är prästkåpan som han rullar ihop till ett knyte. Resan tar flera dagar. Det tar i land nära Ulfsby vid Kumo älvs utlopp. Härifrån måste han själv ta sig vidare norrut till fots. Andreas låtsas vara en kringvandrande lärd man vid namn Benedikt. Men vintern närmar sig, han måste få tak över huvudet. Nu när han är tillräckligt långt borta från hemtrakterna kan han säkert klä sig som präst igen. Prästkåpan kanske kan ge honom mat och husrum. Och det gör den. Han får äta sig mätt och sova i ensliga gårdar. Men Andreas är ju en lärd man som har rätt till mer än att sova som ett jon hos andra. Han bör få en egen gård här i dessa avlägsna trakter. Och rätt till 10:e, den avkastning som alla bönder bör betala till kyrkan och dess tjänare. Andreas blir själv häpen över hur lätt det är att ljuga sig fram. En bonde i Pedersöre luras att ge honom det 10:e som normalt tillkommer socknens kyrkoherde. Det räcker med att han säger några ord på latin och hänvisar till biskopen av Åbo. På en annan gård erbjuds Andreas mat och husrum. Här kan han gärna låta sig betjänas över vintern. Men socknens kyrkoherde är misstänksam. Det är något skumt med denne man. När våren nalkas skriver kyrkoherden till biskopen av Åbo, Johannes Westphal. Ett svarsbrev anländer när sommaren står i blom. Biskop Johannes utfärdar en bannlysning över Andreas Dacus. Prästen som levt gudlöst och sedeslöst på allehanda sätt och nu flytt norrut. Han är förtappad var han än rör sig. Budet har gått ut till alla präster i Österbotten. Så tar Andreas sötebrödsdagar slut och han tvingas på flykt igen, norrut och in i historiens dimmor. Vi vet inte hur det gick för Andreas.
Men det är sannolikt att han klarade sig undan bannlysningen genom att försvinna i lappmarken som stod utanför kyrkans kontroll. Den urkund som bevarats är biskop Johannes brev på latin till prästerskapet i Österbotten, daterat i Åbo den 31 juli 1374. I brevet räknar biskopen upp Andreas Dakus synder och utfärdar en bannlysning över Dakus. Bannlysning betyder att en person uteslöts ur kyrkans gemenskap och till exempel inte kunde bli begravd i vigd jord. Det var ett hårt straff, men ska ändå inte förväxlas med fredlöshet eller bildtoghet, som var ett världsligt straff och innebar att en förbrytare kunde dödas av vem som helst i riket. Men kanske allt hopp inte ändå var ute. I de sista raderna i biskop Johannes brev skymtar en möjlighet till syndaförlåtelse. Ifall Andreas valde att göra bot och bättring och understödde kyrkan med penningdonationer kan han alltså ha inneslutits i kyrkans gemenskap på nytt. Men därom förtäljer inte vår historia.